Jag har sålt lite fastigheter, så jag tänkte att vi skulle köpa lite grejer idag. Jag har skickat till mig vad jag kunde köpa. En trädgårdstraktor med 120 hästkrafter. Okej, okay, vad fan var det så stor? Det var 500 häst i. Hej och välkommen tillbaka till en ny video. Jag har sålt lite fastigheter, så jag tänkte att vi skulle köpa lite grejer idag. Och jag vet inte riktigt vad vi ska köpa, men jag tänkte köpa några fräna grejer, typ vattenskoter, bil och sådana saker. Men ni får helt gärna kommentera vad ni tycker att jag ska köpa. Om ni har någon go-go-go idé, så gör vi det. Och sen så tänkte jag på min andra kanal som heter Money to You här på YouTube. Så finns även en Instagram-kanal som heter moneytoyou.se. Ja, och där så har folk önskat att jag ska göra en liten sån här fastighetsaffär, visa hur man gör innan man gör en fastighetsaffär. Och då tänkte jag att vi gör det på riktigt. Vi köper ett hus och sen så försöker vi flippa de pengarna och göra en jävligt bra affär så fort som möjligt. Så det är en grej jag tänkte, men nu först måste jag gå ut och springa, för jag har ju börjat, jag ska börja löpträna, jag ska bli slim i kroppen för jag ser ut som barbapappa. Så att jag ska ta hund, jag käkar 3 ägg nu och dricker en kopp kaffe och kolla börsen. Så nu är det dags att gå ut i skogen och springa lite, så jag kommer tillbaka om ett tag. Okej, hej. Hur fan fet jag är. Ni kanske undrar varför jag inte har gjort någon film på ett tag så här och varför det har varit lite lamt. Och jag känner mig lite utarbetad eller så här matt, jag vet inte vad man ska säga. Dålig energi. Jag vet inte riktigt vad det beror på, men det är väl lite allt möjligt liksom. Men jag har stött på en del motgångar och sådär med mina sociala medier. Främst för att jag bor i en liten stad och folk stör sig och försöker då sabotera för mig. Men jag kommer ju såklart som vanligt inte låta negativa människor vinna. Jag blir såklart färgad av det. Men skitsamma. Nu är det vår. Livet är på topp. Och vi ser riktigt mycket sjuka filmer i sommar. Väldigt mycket filmer är borttagna från YouTube. Men de kommer laddas upp på Patreon den här veckan. Så är du inte Patreon eller vad fan det heter, så gå ut på patreon.com/jonaslivros och bli patron där, så kommer du få se alla klipp som inte finns på YouTube. Det kostar från 27 kronor per månad, men du kan välja att avsluta ditt medlemskap när du liksom inte vill se mer eller sådär. Men där kommer jag ladda upp filmer som inte få vara på YouTube av olika anledningar, människor stör sig och sådär, men det finns en tidigare typ 20 filmer där som inte ligger på YouTube för att de är kontroversiella eller sådär liksom. För jag känner att jag står fortfarande för de filmerna. Jag orkar liksom inte sitta på SOS-möten en gång i veckan och försvara varför jag ska ha mina barn på grund av att jag gör en rolig film som inte skadar någon och inte skadar någonting för någon. Utan bara är liksom i mitt tycke humor eller underhållning på något sätt. Men människor stör sig och då ska hålla på att göra olika slags anmälningar. Jag känner att det finns inte riktigt fog för att jag ska ta bort filmerna helt och hållet. Med tanke på att jag skadar ingen. Och det är väldigt många som uppskattar det. Så på Patreon så finns det och kommer finnas. Och det kommer komma mer av filmer som inte är liksom politiskt korrekt eller vad man nu ska kalla det, jag vet inte. Vissa förstår jag inte ens varför de inte ska vara på YouTube. Men exempelvis när jag springer i skogen och är utklädd till käring i klänning. Och köper en cross och burnar och kör med crossen, så blir det oväsen. Hur som, jag har i alla fall startat bolag med jag har i alla fall startat enskild firma nu för att bedriva min YouTube och sociala medier, så att jag är då SNI-registrerad, alltså registrerad på Skatteverket att bedriva filmproduktion.
Så nu kan jag i alla fall visa upp att jag gör det här på ett seriöst sätt och försöker liksom bedriva det här som en verksamhet. Acho! Acho! Åh, vänta. Jag vet inte vad det betyder. Här, kolla här. Oj, gammalt sör. Det gör så jävla ont i mina små ben när jag är ute och springer. För jag är så jävla fet. Som måste smörja med linman. Jag är så jävla gammal och fet. Jag måste gå ner i vikt, men jag orkar inte för att det är så jävla... Jag tycker det är så jävla gött med mat. Nu ska vi kolla kontot. Sen kommer in och stålar. Sen ska vi kolla blocket. Se vad vi kan köpa för kul. Det blir skoj. Så jag duschar också. Jag slog sönder objektivet för andra gången på min Sony A6300. Så är det någon som har ett objektiv, inte originalobjektivet, utan jag vill ha någonting annat. Typ någonting som passar bra till vloggar och sådär, som är ganska vid vinkel. Och ingen liksom inzoomning på. Är det någon som har något sånt att sälja, så hör det. Det fanns lite stålar på kontot, om man säger så. Så vad fan ska jag köpa för någonting nu då? Finns det en bil jag kan köpa eller? Jag tänker om man söker på typ... Man söker på typ någonting med jättemycket hästkrafter i. Så kanske man hittar någonting coolt. Vi kollar på... Vad ska vi kolla på då? Nu är jag inne på BMW. Men vi gör så här. Vi kollar på bilar. Och sen så... Vart fan finns hästkrafter? Från... 300. Från 300 kronor. Och billigast. Några kronor, så är det. 300 hästkrafter menar jag ju. Vad är det för skit? S55, 360 hästkrafter. Jaha, en gögammal skit. E90, M-sport, 400 hästkrafter plus. Det är en M3 här, eller? M5 kompressormatad. Åh, sen ska R6 med fix. Vad är det här då? Och vad röt den? Nej, men vad fan blir det? Stör den eller? Åh, vad sunkig. M3 cab 420 häst manuell. Det kanske vore någonting. Då känns det ganska lätta. Nej, det är svårt här. Så där. Nu har jag duschat och sen så ska jag äta lite kaka. Sen ska jag bara nu ska jag klippa mig. Och sen måste jag hitta en rolig grej att köpa. Det är så jävla svårt att hitta någonting eftersom man... Ja, när man väl sitter och ska hitta någonting så hittar man ingenting. Fattar ni vad jag menar? Jag heter Kakor. Nej, det tänkte jag. Sluta filma. Det gör man inte. Ja, men visst det. Nej. Vad fan tror du han åkte förbi här för? Måste åka förbi och titta lite. Oj, där står det ju gräva. Grabbra. Sådär. Nu har varit och klippt mig, så nu har jag inga såna här polystyrener på sidorna. Det tycker inte jag om. Jag har tagit bort dem, för de tycker inte jag om. Men du kan lita på mig, ja, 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 du kan lita på mig. Du kan lita på mig, ja, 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 du kan lita på mig. Ja, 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 du kan lita på mig. Vart ska vi? Ja. Hej. Nu kommer en snygg tjej. Hon gick där. Fan, vad mycket snygga brudar där ute då. Jag brukar göra så när jag ser en snygg tjej. Gör så. Ta på dig bälte. Ja. Det kommer en fadfara skik. Jag vill ha kaffe och bulle. Längd. Bullängd. Jag vill ha en längd med farmors hosta i. Farmors hosta vill jag ha. Är du sugen på farmors hosta? Mm.
jag mer syn på vaniljbulle. Kolla vad smal hon var som kom och gick där. Jag tänkte så att inte båda hade beställt. Har jag beställt någonting? Nej. Fred, jag skulle också vilja ha paket. Mm. Då får man beställa något. Jag beställde en ny koppling till go-karten. Ja, det lät inte så kul. Så jag ska ut och bara... Förstör allting. Kan du köra mig till Helsingborg? Nu? Imorgon kanske. Ja, vadå? Måste du ha det? Säg inte. Jo. Vattenskoter. Vattenskoter ska jag ha, men det finns väl närmare Helsingborg för jag hoppas. Och vad är det som finns i Helsingborg? En Porsche Panamera. Finns i Helsingborg som jag ska. Vart ska du nu förresten? Vi ska ju hem. Jag ska hem, ja. Ja, jag tyckte du sa bullen. Ja, det vill jag ha. Vart hade du tänkt köpa det? På det här fiket där borta. Eller den här. Är det gott där? Ja. Varför står du fel fil då? Jag ska ta den här vägen. Du kommer inte ens, dit om du åker den här filen. Jo, man åker in där och så är det ute. Nej, det går inte. Den vägen stängde de av för typ 10 år sedan, minst. Men man åker in där, ut där, in där. Det går att åka in där, ut där, in där. Vi får väl se. Ja. Tycker du att det är min fulaste min? Ja, en utav dem värre alltså. Det här tycker jag Peter är min fulaste min. Hur fan är det? Du måste vara i profil också. Ja, fan vad mår du? Nej, ni är med. Vänta, jag kan inte. Hur mår du? Det blir så långt du kan. Typ. Jag kommer inte ihåg hur mår du. Nej, nu tappar jag det helt. Så här. Alltså, nu gör jag ju något sånt här. Nej! Vad är det där? Jag vet inte. Du tar ju ner läpparna så här. Va? Ta ju ner dem. Så här. Så. Jag tappar bort mig helt, jag vet inte hur man gör den där grimasen. Du gjorde det i brösken och sen. Jag vet, men nu tappar jag bort allting. Jag måste ha kaffe och bulle. Och kvabbsås. Porsche Panamera funderar på, jag tycker de är jävligt snygga alltså. Det ser lite familjekära, men ändå lite Porsche liksom. Vad tycker ni? Blir det fika? Ja. Är det mitt kaffe eller? Ja. Bara jag ska... Men, vadå, ska du ha kaffe? Gud vad gött. Bra att du hade kaffe här på hela bordet. Så nu sitter jag här och äter kakor. Här ni ser att den här. Ni ser att det är en sån här hallongrotta. Vart har du köpt det här? Jag köpte det på Coop. Coop? Mm. Jag brukar inte handla det där, men... Jag gillar inte Coop. Nej. Hallongrotta. Hallongrotta som käringarna har en gång i månaden. Är jag fin? Mm. Hej! Det är jag som är Jonas. Ska jag ta upp de här kakorna nu? Sen ska jag gå och sätta mig vid datorn och beställa massa grejer, eller? Mm. Fundera på en sån här drift-trike. Vet du vad det är? Nej, vad är det? Är någon bil eller något? Som man åker och drifta med. Nej, vet du vad du ska köpa? Nej. Vattenskoter. Nej. En sån här... Porsche Panamera. Om... Nej, men du pratar om en sån här... som man åker runt på. En sån här cykel med ett stort... Fatbike! Ja, fatbike! Det ska jag också beställa en... Jag blir så ivrig nu, jag tänkte stänga av kameran. Nu går vi och beställer en sån också. Det måste skriva ner, checka ihåg. Varför behöver du köpa allt? Jo. Köp bara en fatbike. Fatbike. Drift. Trike. Porsche. Får du här Panamera. Ljudet bara i bakgrunden? Vad sa du? Får du här ljudet bara i bakgrunden? Vet jag inte. Är fikat slut nu? Det finns en av varje till. Visst är det? Om jag går och hämtar det. Stäng han nu. Nu ska vi se här vad vi ska köpa för roligt. Jag tänkte vi beställer en fatbike till att börja med. Jag håller på att mejla på lite annonser också här på en Porsche Panamera. De tycker jag är coola. Och sen så håller jag på att mejla på lite vattenskotrar och grejer. Ja, så får vi se vad vi hittar för sköj. Alltså vad fan hände nu? Jag kollade börsen. Alltså, fan. Vad fan har hänt nu? Jävlar vad pengar det kom in. Eller ja. Sköj. I'm so excited. I can't get enough. Vad sjukt det är när man kollar börsen vid 9. Och så går det några timmar. Man tänker inte så mycket på att kolla på det.
Och så har man gjort sig 200 000 kronor på några timmar utan att man ens vet om det. Man sitter och är fullt, liksom, man har full sjå att hitta grejer att köpa. Och så har det råkat draga in 200 lök utan att man ens vet om det. Är inte det fantastiskt eller? Om ni också vill hålla på att investera och börja investera så kan ni gå in på Avanza. Klicka på länken högst upp i beskrivningen här så kommer ni till Avanza. Det är helt gratis att bli kund och det tar typ 3 minuter så kommer ni igång. Det är skitkul verkligen. Hur fan vilken grej liksom. Sitter jag och bara fiker och mår gött och så har jag ingen aning om att jag dragit in 200 lök. På vilket arbete får du den känslan? Och den upplevelsen. Så skicka till mig vad jag kunde köpa. En trädgårdstraktor med 120 hästkrafter. Fan vad sjukt att köpa en jävla gammal gräsklippare med 120 häst. Fan sitter du för motor på liksom? Sjukaste. Åh, fy fan vad sjukt. Hej. Där är gammal. Fräscht. Hej. Det är fin eller? Hej. Visa i kameran, jag filmar här. Eller vänta nu. Ja du. Va? Filmar du? Vad trög jag såg du gjorde eller? Nej. Det är åt det hållet. Jag såg inte grejen. Jävlar, jag vill köpa grejer, vet du. Och så när jag sitter så här ska beställa, så blir jag snor. Så att jag skulle beställa, så börjar jag mejla till hans magasin. Och så bara, tjenare, är du sugen på att göra någon bra deal eller? Jag har en YouTube-kanal. Så jag vågar inte beställa något nu först han har svarat. Då ska vi se här. Fat bike. Jag beställer en sån här fat bike nu. Fan, det finns ju olika. Ja. Nej, den beställer vi. Sen ska vi, vad heter det, dra iväg till affären och hämta ut ett paket. Helt sjukt snabb leveranstid på de här delarna jag beställde till go-karten. Jag beställde dem igår eftermiddag. Och ja, i morse fick jag ett sms om att det fanns på affären. Så vi ska dra dit nu och köpa det. Sen så ska vi meka på en ny koppling på go-karten. Så ska vi se om det går att få ordning på den. Alltså, jag blir sugen på den här båten. Kolla på den här. Badbrygga och grejer. Så fint vardagsrum. Men kan jag fälla ner och söva här och grejer. Jag vet inte, jag tyckte de var nice. Det fanns i Skåne också. I Helsingborg. Och där finns även den här Panameran jag är intresserad av. Så där, då ska vi dra iväg och hämta ut paket. Vi har fått reservdelar till go-karten. Det som rasade sist. På klippet som inte ligger kvar på nätet. För man kan inte ha kvar någonting på nätet. För då åker man i fängelse. Tjenare. Jo, jag ringer på annonsen där på BMW:n. Ja. Den är kvar eller? Den är kvar. Ja. Okej, okay. Vad fan var så stor? Det var 500 häst i. Ja, precis. Finns det papper på det eller? Det finns gamla bänkpapper, det gör det. Okej, okay. Men ja, för jag har ju en bit att åka så jag tänkte bara kolla liksom om det var någonting jag behöver veta om ifall jag ska åka och titta på den, för jag har typ 25 mil. Men du, då, jag ska bara kolla om jag hittar ett bilsläpp så hör jag mig. Ja, gör det. Ja, gör tack det. Så mycket, hej då. Tack, hej. 500 hästars gammal BMW. Hade varit fränt. Ja.
Åh, en ny köpling. Nålager. Bicycleslager. Vad fan, det är ett brev här i. Järella. Erbjudande och grejer. Vi känner igen mig när jag beställer grejer. Åh jävla vad grejer. En mössa. Och klistermärken. Fan vad främt. Fan vad roligt. Tack så mycket, vad fan heter. Radne, Radne, heter det så, Radne. Perfekt, sjukt bra leverans till hur som helst. Jag menar, jag beställde det här igår eftermiddag och fick det i morse liksom. Är du snu, nu, nu, nu. Amerbio, bio, bio, mio, mio, mio. Oh yeah, ni kan plinga ut en fan. Det går lite snett. Det går lite snett. Där, då är han fixad. Då är det bara att ge sig ut och köra stöll igen. Nu ligger alla filmer som har någon gång tagits bort från min YouTube-kanal ute på Patreon. Patreon.com/Jonas Livros. Där ligger det över 20 filmer, typ 25 filmer. Som är lite kontroversiella och sådär. Ja, så är det med det. Gå ut och kolla där. Kostar 27 spänn att se. Ja, så är det med det. Vill ni se mer så finns det där. Ja, jag har beställt en jävla massa grejer. Och när det kommer, då blir det en ny film på varje pryl som jag har köpt. Och jag ska även försöka få tag i en vattenskoter, en lekbil och en båt. Så stay tuned. Hell chaos. Nej, men vi ses nästa video. Följ mig på Instagram, Jonas Livros. Bye bye.